I dagens västerländska samhälle ses vatten ofta som en oändlighetsvara. Vi får konstant rinnande vatten från duschen, kranen och vattenslangen. Så här ser det däremot inte ut i andra delar av världen. Idag lever cirka 2 miljarder människor utan vatten och varje dag dör 4 000 barn av vattenbrist. Vår lösning är WaterAxe, en dynamisk skattemodell designad för att öka priset på överkonsumering av vatten. Överskottet av taxan skickas till en FN-fond som fördelar pengarna till forskning och utveckling av vattenförsörjning där det behövs som mest. Konsekvenserna blir att vatten sparas lokalt och fördelas globalt. Välj en framtid med vatten. Tro på Hydration Nation.